Hejsan, Tobbe här. Det är den 20 augusti och vi ska ta en titt på S&P 500. Först så tänkte jag bara titta på en liten översiktsbild. Visserligen en dagsgraf, men ändå jag tänkte bara rita in någon form av kanal här så vi vet ungefär vad vi har att sikta på. Ungefär så här ser den stigande trendkanalen ut och vi kan se att, att indexet har varit uppe rätt så långt ifrån primärtrenden. Och vi vet ju sen tidigare att när hunden springer för långt ifrån huset så kallar huset tillbaks hunden. Och så kommer det bli den här gången också. Och frågan är då om det här är början på det vi ser eller om de här medelvärdena 50-100 dagars glidande medelvärde kommer fånga upp det här då. De senaste 14 dagarnas utveckling så kan vi se att om vi tittar i stokastik så kan vi se att så här låga nivåer i stokastik neråt 3,5 har vi inte haft vid sådär speciellt många tillfällen i den här stigande trenden som påbörjades i mars 2009 då. Och vi i princip varje vid i princip varje tillfälle som vi har haft en sån här ett så här lågt värde på stokastics så har det lett till ett positivt omslag. Men då är frågan, hur ska vi då tackla det här positiva omslaget om det nu visar sig att vi får ett sånt då? Ja, vi kan se här att vi har fått en säljsignal i MACD. MACD håller nu på att utmana nolllinjen. Nolllinjen utgör ju ett stöd så här. En vändning upp från eller kring den här nivån kring nollan det ser som väldigt positivt. Å andra sidan en punktering av nollan kommer ju att stärka det negativa sentimentet. Det är mycket möjligt att vi från den här nivån nu kan få en uppstuds och det är frågan om vi ska tackla den. På ovansidan här så möter den första viktiga nivån 1656 enligt mitt sätt att se det. Vi har toppen här borta och 56-nivån är väl värd att bevaka. Därefter är det 1676 som jag fäster störst vikt vid då. Men för att jag ska bli positivt inställd till den här rekylen och tycka att den är värd att följa med så behöver den här nivån vid 1680 här uppe tas ut, vilket innebär att mer än hälften av den här nedgången har tagits ut och det i sin tur innebär att det är köparna som har tagit över den här regionen igen då. Som det ser ut nu så har vi inga som helst tecken på att den här nedgångstakten är på väg att ta slut eller den här rekylen är på väg att ta slut. Det vi vill se det är ett positivt omslag. Gärna kring 100 dagars glidande medelvärde. Det får mycket gärna skjuta förbi, ungefär som det gjorde här i slutet på juni. Det får gärna skjuta förbi nivån och sen att köparna kommer tillbaka. Gärna bilda en lång svans på nedsidan eller en omfamnande positiv kursstapel eller något annat, någon annan positiv candlesticksformation. Men som det ser ut nu så har vi en stängning på absolut, om vi tittar i 5-minutersgrafen så ser vi att vi fick en stängning igår på absolut dagslägsta, så här såg det ut igår. Vi ser att kursen öppnade svagt uppåt men så fort den här 1652-nivån ju som också är en viktig stödnivå, så fort den punkterades, testades av och sen punkterades så fick vi ett tilltagande säljtryck och en stängning på absolut dagslägsta. Och det är ju inte positivt. Så även om vi nu får en uppstuds här, vi kan mycket väl få en uppstuds och en kraftig uppgång då, så är det viktigt att den här 1680 ungefär nivån då här uppe tas ut innan vi kan börja bli positiva och leta efter köpsignaler igen. Alternativt då att vi får en väldigt positiv omslagsformation. Endera kan vi köpa på. Men som det ser ut nu så pekar det mesta på att vi ska ner kanske testa av 16 eller 1560, 1600 eller 1560 igen.